Jag är då doktorand i historia och har skrivit då min avhandling om medieberättelser om nordiska grannländer vid olympiska vinterspel. Och jag tittar på tidningar från Oslo, Helsingfors och Stockholm mellan 1936 och 1994. Och genom att analysera de här texterna så belyser jag hur just berättelser om olympiska vinterspel då har reflekterat och konstruerat relationen mellan nordiska grannländer och i förlängningen nordisk identitet som ett föreställt fenomen. Velkommen til denne nye nordiske leksikon-video. Akkurat nu så sitter vi på Södertuns universitet / højskole. Jeg hedder Mathias, og jeg studerer ved Musikkonservatoriet i Malmø, som er del af Lunds Universitet. Mitt navn er Christian, og jeg er elev på Bergen Private Gymnas. Med meg har jeg Martin Johansson, som om kun noen uker skal forsvare sin PhD-avhandling innenfor historie og samtidsstudier. Men du har taget noget med i dag som eksempel på din forskning. Hvad er det, du har taget med i dag for at vise os? Jag har tagit med mig hemifrån en burk med valla, som vi säger i Sverige. Smöre på norska, tydligen vax på danska. Så olika saker på olika skandinaviska språk, vilket bara det är intressant. Och då har vi inte ens kommit in på finskan. Det som är intressant då för mig i min forskning är att idéer om hur det här funkar och hur det kan förklara just tävlingars utgång och tävlingar mellan nordiska grannländers utgång. Det har kommit att spela en roll då för just hur pressen konstruerar den nordiska identiteten. Men har du lyst til å fortelle meg hvorfor akkurat denne skivoksen er viktig for deg? Så Sverige, Norge och Finland är 3 länder som allihop har odlat olika typer av föreställningar. Framförallt från 1800-talet och framåt om att den egna nationella särarten, alltså vad som är speciellt med att vara svensk eller norrman eller finländare, det utmärks delvis av just vinter och skidsport och vintersport. Och när det då kommer till att tävla i det här, i den här samnordiska disciplinen, i den här aktiviteten som anses då vara emblematiskt för det nordiska. Så den som är bäst på att ta sig fram på skidor, den är i förlängningen enligt medieberättelsen då också bäst på att vara nordisk. Och då är ju frågan om den här burken central såklart, för att om du vet hur du ska göra med den här och hur du ska preparera dina skidor på rätt sätt så ökar ju chansen att du kan vinna den här tävlingen. Nu kommer jeg jo fra Skåne og Danmark, hvor der ikke er så mange bjerge, og der er ikke så meget sne. Nej. Så du kunne måske forklare lidt for en som mig, hvordan man egentlig bruger skivoks, og hvad man har det til. I grund och botten så är vallan någonting som hjälper dina skidor att komma framåt och det hjälper då den som åker skidor att komma framåt i naturen och ta sig från punkt A till punkt B på ett snabbare sätt. Den här prepareringen då, den här vallan, är något som alla vet spelar roll för hur snabbt du kommer fram genom spåren. Men varken journalisterna eller de som läser och ibland sällan eller de som faktiskt åker vet exakt hur det funkar. Det beter sig väldigt olika beroende på vilken temperatur det är. Och bara något litet skillnad meteorologiskt mellan kanske -1 och -2 gör att något kan bli alldeles för kladdigt eller så blir det inte alls kladdigt så att du inte alls fastnar i snön. Då får du det som kallas för bakhalt. Och just den här förmågan då att uttolka det här innan tävlingen, innan du ska ut och åka och därefter sätta på rätt sorts material. Det är ju då en kompetens som är väldigt tätt sammankopplad till föreställningar om människans relation med naturen. Och för just den nordiska identiteten och för de nationella identiteter som finns i Norden så har just relationen till naturen också varit något väldigt särskilt. Så om du misslyckas med att förstå det genom att då ha på fel sorts kladd på dina skidor, då innebär det i slutändan att dels så kommer du förlora mot dina grannländer i den här tävlingen, de nordiska lekarna som jag kallar det. Men det kommer också smärta extra mycket enligt då berättelsens logik eftersom du också har misslyckats med den här uttolkningen av naturen som anses vara så viktig för nordiskheten. Du har også din afhandling med her, som du skal snart op og forsvare. Precis. De nordiska läkarna. Nej, men om man tänker titeln då som vi ser här, de nordiska lekarna, det är en lek med det norska ordet för
det vi i Sverige kallar för olympiska spel, på norska olympiska lekar. Och det jag vill visa med min forskning då, det är väl att den här typen av berättelser om rivalitet å ena sidan men om vänskap å andra sidan, om det nordiska å ena sidan och det nationella på andra sidan, det leder fram till att tidningarna, de paketerar de här berättelserna på ett humoristiskt sätt. Alltså det är väldigt mycket humor i de här berättelserna. Och det menar jag då är någonting som färgar av sig inte bara på tävlingar utan på förståelsen mellan relationerna mellan våra länder i Norden i stort. Och där har du då ytterligare en aspekt av den här lekfullheten. Så ett spørsmål jeg har, går det faktisk an å skylde på denne hvis det ikke går bra? Det är en debatt som pågår ofta i media efter de här loppen. Men just det här faktumet att det är, som du säger, komplicerat, ofta svårtytt. Hur dålig har vallan egentligen varit och vad beror det på? Och det här har inget med nordisk rivalitet att göra, men just den här tvetydigheten, ambivalensen och också mystiken är ju något som gör alla de här berättelserna intressanta. Allt det här gör ju att berättelserna fångar människor. Och det är ju det som är grunden till att mina avhandlingar kunnat skrivas och den processen jag belyser äger rum. Om det här inte hade varit underhållande, om det inte här hade på något sätt fångat intresse, så hade det inte spelat någon roll. Och som sådan utgör då berättelsen om Valla ett exempel på hur idrott kan formera föreställningar om geografi, identiteter och kanske också då relationer mellan grannar. Da sier vi tusen takk til deg, Martin, som har kommet her til Södertun høyskole for å snakke med oss. Og da sier jeg da rett og slett takk for oss.